Bensinosande kärlek är det mellan rushgubbarna och deras mopeder. En kärlek som inte alltid besvaras. Mopedernas Rolls Royce har den kallats rushmopeden. Och för entusiasterna handlar det om ren kärlek. Ja, det är väl det att det är en moped som var stilbildande, va? Som egentligen alla andra moppar har kopierat. Det är väl det som är häftigt med den. Och så att det var alla grabbars dröm då att ha en sån här. Och de som då har den här, det är ju han som har förverkligat drömmen. Så det kommer avundsjuka gubbar i vår ålder. Alltså, nej, och sånt där skulle man vilja ha. Det var en snilleblixt de fick bröderna Östholm som drev en verkstad i Gamla Klara. Sen 20-talet hade de tillverkat motorcyklar och när regeringen 1952 insåg att det behövdes ett fordon mellan cykeln och motorcykeln utvecklade de snabbt en moped som liknade en motorcykel och succén var ett faktum. Men väntetiderna för en ny rush var långa. Verkstaden kunde bara producera 1,5 moped i veckan för kvaliteten var AO. Och den tillverkningstakten höll man fram till 70-talet. Totalt tillverkades runt 1500 stycken rushmopeder. Ja, de är bra. Bland det bästa som har gjorts. Vad i ligger kvaliteten? Ja, det är handbyggt allting. Det är proffs som har gjort den. De har gått på med motorcyklar och tävlingsverksamhet, de som har byggt dem här. Och nu ställer en grupp entusiaster ut sina dyrgripar på Tekniska museet i en kopia av bröderna Östholms verkstad. Och imorgon blir det race mellan Klara och Tekniska museet. Och då gäller det att stå på. Så här ser det ut. Här är 30 km i timmen. Här är 90. Var det vanligt att man trimmar moppar förr på 50-60-talen? Ja, det var mycket vanligare då. I alla fall i mina kretsar ansågs det väldigt mesigt att åka otrimmat. Ja, det är gamla grejer. Ja, men hur fort man än vill köra är det inte säkert att de gamla mopparna vill samma sak. Nu känner jag lite så här. Nu är det fort. Så här var det på den tiden. De gick bara om de hade lust. Nu är det Per och vädret. Ja, och det har ju varit rätt soligt i ABC-området idag. Om vi tittar på eftermiddagens satellitbild.